Micke hittade inte grannen. Men han hittade pumpen. Det är nu som bra vaktgrisar borde springa och hämta sin husbonde. Men de hade ingen grindöppna gris. Hur ska en liten apa orka flytta på en stor och tung pump? Nicke kunde kanske dra pumpen med cykeln. Det skulle vara bättre att ha hjul på pumpen istället för på cykeln. Nu är det klart. Inga riviga ben. Ska jag slå in den? Vet ni vad? Jag gillade de där riviga benen bättre. Kan ni sätta på dem igen? Förlåt. Åh, inga problem. Om ni verkligen köper den, så är det okej för mig. Fastän det var jul på den så behövde Nicke hjälp att dra den tunga pumpen bort i sitt hus. Jätter tycker om att dra. Han blir ett perfekt dragdjur. Eller kanske grisarna kan göra det? Men när han öppnade grinden sprang de iväg för att göra sina vaktgrisplikter, kalla på sin husbonde. Fanns det ingen som kunde hjälpa till? Kycklingarna ville. Men korna var mycket starkare. Okej, den funkar! Wow! Vad är det? Några problem? Ingen aning. Jag tror de försöker berätta något för oss. De försöker berätta att alla grisar är lösa. Ta fast dem! Kon var så bra på att dra pumpen att den rullade förbi dem. Det tog inte lång tid innan han hade pumpat ut allt vatten ur huset. Nicke, jag är hemma! Wow, den nya mattan får hela rummet att se rent ut. Nicke, kom och titta vad jag har köpt. Nicke! Nicke visste att det fortfarande var lite plaskigt i rummet. Men han hade också en känsla av att det var något annat han hade glömt. Nicke! Oh ja, vad det än var han hade glömt så skulle han få reda på det tidsnog. Ho, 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 ho.
Åh, det var en fin inspelning av en syrsa. Var det en av de här? Vet du, när ett hundratal syrsor sjunger så blir det en mjuk och fridfull sång. Men en liten syrsa i ett tyst hus kan göra det helt galen. Är det en inne i vårt hus? Ja, han vill antagligen bli utsläppt och kunna hoppa hem. Här, fånga honom och släpp sen ut honom. Och ett litet tips, Nicke. Syrsor dras till ljus. Nu när mysteriet var löst och Nicke visste vad han letade efter så var det mycket lättare. Nicke var faktiskt smartare än en syrsa och han visste hur han skulle bli snabbare. Plötsligt hörde han ett nytt konstigt ljud. Till sist lyckades Nicke släppa ut syrsan så att den äntligen kunde hoppa hem. Har du släppt ut syrsan? Bra jobbat. Då är han säkert en lycklig syrsa nu. Okej, den där syrsan lämnade lite städjobb till oss, eller hur, Nicke? Allt klart. Sov gott nu, Nicke. Är du säker på att du fick ut den? Vet du, Nicke, om vi inte får ut den där syrsan kommer vi aldrig få sova. Jag har det! Mannen med den gula hatten fick inte tag i syrsan. Men han fick en bra idé. Kaninerna var för snabba.
Nicky måste lura dem på något vis. En inne, sex kvar. En sak var tur för Nicke. Kaninerna var för små för att fatta det där med fotspår. Det räcker inte bara att vara smart när man fångar kaniner. Man måste ha en keps också. Tre inne, fyra kvar. Ekorrar gillar inte överraskningar. Inte ens små överraskningar. Nicke räknade kaninerna. Han hade fångat Snövit, Fläckis, Svartöra, Bomullstass, Brunis och ekorren Hoppsan. Lägg till att bli fångad av en apa på listan av överraskningar som ekorrar verkligen inte gillar. Alla fotspår leder inte till söta små kaniner. Hej Nicke! Vad gör du? Bill var snart klar. Nu var det bråttom för Nicke. Nicke hade fångat alla kaninerna, utom Herbert Nilsson. Och snart skulle Bill komma hem. Nicke hade letat överallt. Vad han behövde var en kaninexpert. Men vem vet mycket om små kaniner? Kommer aldrig att fungera. Nicke försökte förklara att hon inte hade tid att leka med en trasselsudd. Hon måste leta efter Herbert Nilsson. Men det var ingen trasselsudd. Det var Herbert Nilssons svans. Hej Nicke! Håller du kaninerna sällskap? Tack! Som tack för det och för att du har haft tålamod ska du få klappa en precis nu. Att klappa en kanin är inte lätt. Det handlar om att alltid ha full uppsikt. Nummer ett. Ta bort haspen. Men du vill väl klappa kaninerna, eller hur? Okej. Du är verkligen försiktig, kompis. Hör du? Hur är det där ekollonet hamnat där? Du är inte doktor Sun. Är du verkligen en doktor? Jag
Jag har väntat så länge så jag bryr mig inte längre. Jag har såna förskräckliga nysningar som försvinner och kommer tillbaka och försvinner och kommer tillbaka. Tröjan gjorde ljuden otydliga. Det fanns bara ett sätt att fixa det. Om jag ska fortsätta andas, är det nog bättre om jag tar av den här. Geni-apa! Det är doktor! Apa! Åh, jag är inte botad! Jag är allergisk mot den här tröjan! Du är den bästa doktor jag någonsin har träffat! Och det säger jag inte för att du är en apa! Nicke hade botat sin första patient. Men då... Doktorn, är det ni? En doktor lämnar aldrig en patient i sticket. Hör, du är ju en apa. Jag har problem i armen, inte med halsen. Jag väntar på doktor Sund. Du är ju en apa. Hörde du också det där konstiga ljudet? Vad är det? Jag har haft hicka i 2 veckor. Jag kan inte sluta. Men ska du inte hjälpa mig? Vad är du för en apdoktor egentligen? Där är han. Där är den apan som försökte få mig att säga ah. Han är en smart ap, doktor. Han upptäckte min allergi. Oj. Nicke, har du fått tillstånd att vara doktor? Vad är det som pågår här ute? Nicke, vad har du på dig? Du har väl inte genomfört några operationer, va? Vad var det? Vet inte du det? Jag trodde att det var någon sjukvårdsmaskin. Doktor Sund! Ja? Oj, hejsan. Jag gick in hit på min rast för att spela någon gång. Tid bara när han är iväg, förstår ni? Inget känns så bra som när en apdoktors nyfikenhet är stillad. Åh, Jesus! Min hicka är borta! Nicke tyckte så mycket om stetoskopet och doktorsrocken så doktor Blad lät honom behålla dem. Och trots att Hundis var tacksam över att det hade varit så lugnt i entrén så började han oroa sig över att Nicke en vacker dag verkligen skulle kunna bli hans doktor. Nicke trivdes var han än var. I stan eller på landet.
Men ekorren Hoppsan hoppade helst från träd till träd. För det var bara uppe bland träden som han trivdes. Du, är det där ekorren Hoppsan? Jag vet inte vad de där killarna gör. Jag tittar inte så noga. En apa som Nick är nyfiken står inte ut med att inte veta. Du vill gå tillbaka och undersöka vad de gör, eller hur? Okej, okay, men kom ihåg. Var en snäll liten apa nu. Hej, Nicke! Oj, för att vara stadsunge så springer han verkligen fort. Han såg vägarbetarna på vägen hit och ville ta reda på vad de gör. Har du inte hört? De sätter upp ett trafikljus. Trafikljus? Här på landet? Nåja, man måste väl hänga med i utvecklingen. Ekorren Hoppsan hade inte tid med Nicke, för han hade bråttom att samla ihop nötter till vintern. Och han hittade massor på andra sidan vägen. Åh, oh, de där grenarna skymmer sikten. Hoppsan var säker på att det var här han brukade hoppa över vägen. Men vad var det där för grej? Vad är det som händer här? Nu fanns det inget säkert sätt att komma över vägen. Nicke la märke till att folk verkade gilla rött väldigt mycket. För alla stannade och tittade på det. Folk som gillade rött gillade inte grönt. För när det blev grönt ljus körde alla iväg. Och gult verkade folk inte heller gilla så mycket. Eftersom de saktade ner farten och bara kikade lite grann. Ljuset ändrade sig hela tiden. Folk fick inte så mycket tid att titta på sin favoritfärg. Nicke ville komma på hur man skulle göra för att det skulle bli rättvist för alla. Nicke gjorde en sida med bara grönt, så att alla som gillade grönt skulle stanna på den sidan. En gul sida för de som gillade gult. Och en röd sida. Den trodde Nicke skulle bli den mest populära. Jag kommer hem snart. Kom ihåg, inte störa nya grannen som inte är elefant. Den nya grannen var inte en elefant. Han hade en elefant. Nicke kände sig väldigt missförstådd. Oj! Elefanten måste också ha gått ut. Mm.
Nej, den där saken skulle aldrig få plats i en lägenhet. Kan de ha en motorsåg inne på varuhuset? Det finns så många saker som låter likadant. Hur ska Nicke kunna lista ut vad det var han hörde uppifrån grannen? För att Nicke skulle bli säker måste han lyssna på ursprunget. Det lät nästan som ljuden uppifrån grannen, men inte riktigt. Mannen med den gula hatten hade haft rätt. Nicke hade inte hört en elefant. Men vad hade han hört då? Nu hörde han det där ljudet. Så grannen ovanför har en galapagossköldpadda som slår in presenter och pressar juice. Nicke, nu måste du lyssna en gång för alla. Det finns inte en chans! Ja? Hej på dig. Vi är grannarna nedanför och... Åh, vad trevligt att träffa er! Nicke! Vad gör han? Ja, jag tror han letar efter din elefant. Min vadå? Jo, vi hörde några höga ljud. Jättehöga ljud. Jättehöga ljud? Åh, ja, jag är hemskt ledsen. Ibland glömmer jag bort mig helt när jag jobbar med min konst. Ja, jag är konstnär. Jag målar. Jag blandar min färg här. Sen använder jag det här fotavtrycket som jag har gjort. Det här är ett av mina färdiga konstverk. Sen hörde vi något som lät som tappa en väska med stenar. Använder du stenar till konstverken? Nej. Åh, det var en påse med matvaror som föll från bänken. Vad i hela friden är det där? Låter som en elefant som målar. Det gör det. Det fanns bara två saker som kunde få Nicke att ta ett bad. Bubblor och skuttis. Den häftigaste leksaksgrodan som någonsin funnits och den bästa bubbelblåsaren som Nicke hade träffat. Ett bad utan skuttis var inte ett riktigt bad.
Jag undrar vad den här ska vara till. Du, Nicke! Jag hittar din båt. I frysen. Vet du, Nicke, om du är lite mer försiktig med dina leksaker så skulle du inte tappa bort så många. Börjar du bli klar och gå till parken? Visst är det roligt att vi hittar din båt, Nicke? Nicke? Charlie ville också leka i lera. Hörru, Nicke, vad säger som att gå hem och äta lunch? Du måste tvätta av dig lite innan vi går hem. Vi lär stanna här hela dagen om ni gör sådär. Du får tvätta dig hemma, Nicke. Okej, Nicke. Lunchen är... klar? Nicke, du måste tvätta dig innan du äter. Gå och ta ett bad. Jag väntar. Det fanns bara två saker som kunde få Nicke att ta ett bad. Bubblor och... Grodan Skuttis. Nicke undrade var han kunde vara. Nicke? Nicke, varför tar du sån tid? Du kan städa ditt rum sen, efter du har städat dig själv och efter vi har ätit lunch. Hoppa i! Ja, jag fattar. Du vill bli sjösatt som en ny båt, va? Ja, okej. Okay. Håll i dig. Ut på böljan blå! Du kittlar mig. Hörru, jag vet att du tog ett bad i morse, men du är redan lerig, Nicke. Titta, vilka roliga bubblor. Kolla! Aldrig i livet att Nicke tänkte ta ett bad utan Skuttis. Han måste vara här någonstans. Nicke! Och aldrig i livet att Nicke skulle erkänna att han hade tappat bort en leksak till. Den måste vara här någonstans. Nicke! En perfekt pyramid. Verkar som jag klarar mig jättebra utan hjälp i alla fall. Kan du hjälpa mig igen? Jag vill ha det största paketet, men jag vill inte förstöra pyramiden. Nej, paketet som ligger under den där. Nej, paketet som ligger under den där. Nej, paketet som ligger under den där. Tack så mycket. Det här är verkligen en ovanligt rolig affär.
Nicke var glad över att affären inte sålde tegelstenar. Den där kvinnan såg ut att behöva hjälp av en apa. Åh! Min pyramid var tydligen inte perfekt. Vad är det ni har där? Det är en skiss på vårt nya skyltfönster. Vi ska ha ett träd, färgglada bollar, massa kul saker. Och det ska bli spännande att se. Tycker jag med. Men jag kan inte göra i ordning innan min son är tillbaks. Bäst jag lägger skissen på ett säkert ställe. Ja, men det låg ju här. Affärsägaren behövde inte vänta på sin son. Nicke skulle göra i ordning skyltfönstret åt honom. Först skulle han leta rätt på ett träd. Han hittade ett bakom kartongerna. Och färgglada bollar. Och ovanför bollarna hittade han en massa andra kul saker. Men skissen kan ju inte ha sprungit iväg av sig själv. Jag älskar den här affären. Jag måste bara komma tillbaka och säga god jul på er. Hejsan, en riktigt god jul. Men varför säger alla god jul helt plötsligt? Ert skyltfönster, vilken bra idé. Åh, hej Nicky, jag... Hur mycket du än betalar den där apan så är han värd det dubbla. Jag har aldrig fått så bra service. Inte jag heller. Så du har jobbat här hela dagen och hjälpt kunder? Och detta? Hörru pappa, det här skyltfönstret som du har hittat på drar hit massa kunder. Affären är proppfull. Det är den. Jag antar att det här blir vår första årliga jul i julirea. Skapad av månadens bästa arbetare, Nicke. Kan vi gå ner från skyltfönstret? Det är sommar. Jag svettas. Ja, jag vet. Handlaren berättade allt om ditt jobb. Jag är väldigt stolt över dig, Nicke. Om du fortsätter på det där viset kan du köpa den där ugnen alldeles själv. Men här ska du få något så att du orkar stå ut. Vilken god glasyr. Först ville Nicke lista ut exakt var det där ljudet kom ifrån. Det var bara det att det verkade komma från alla möjliga håll. Hundis kände sig lite löjlig, men nu var han i alla fall inte rädd. Okej, en sak som Nicke visste om ljud var att ju närmare man kom ljudet, desto högre lät det. Men hur ska
skulle Nicke kunna komma nära det läskiga ljudet utan att behöva vara nära det läskiga ljudet. Nicke hade haft rätt. Du ska spara på allt, för du vet aldrig när du kommer att behöva det igen. För att lokalisera ljudet delade Nicke in källaren i 4 avdelningar. Han spelade in det läskiga ljudet från alla 4 avdelningarna. Nicke spelade upp de 4 ljuden och lyssnade mycket noga. Nu visste de att ljudet kom från den del av källaren där kartongerna stod. De hittade det. Hjälp! Vilket läskigt ljud. Ja, jag antar att vi måste gå ner och ta en titt. Efter dig. Nej. Efter dig. Nu hade Hundis fått nog. Han var trött på att vara rädd. En ko. Ja, mu. Åh, Hundis måste vara den modigaste hunden i stan. Nå, nu bär vi ner resten av kartongerna. Har du inte lärt dig att ljud inte är någonting att vara rädd för? Stoppa dörren! Där! Vi kanske borde ha dina saker där uppe, Nicke. Man vet ju aldrig när man behöver dem. Hjälp! Hör upp! Hör ni oss? Hjälp! Nicke, jag måste ha min xylofon! Bettan, vänta! Nu var Nicke desperat. Han provade alla variationer. Vad var det? Min xylofon! Nicke? Åh! Det här var hopplöst. Nicke skulle aldrig lyckas lista ut ordningen på tangenterna.
Det var ett nummer på den här tangenten. Och på den här också. Alla hade ett nummer. På den första stod det en 8. Vad kommer efter 8? 6:an var lite rundad som 8:an. De såg ut att passa bra ihop. Men det lät inte rätt. Och tiden rann iväg. Tänk om 8:an inte skulle ligga först i alla fall. Det kanske var 1:an som skulle ligga först. Precis som när man räknar. Nicky kunde räkna till 5 och klockan skulle hjälpa honom att räkna till 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Problemet var, han hade 3 tangenter kvar. Okej, ställ er på ett led. Jag ska ta ett gruppfoto. Men tant Margareta, jag måste hitta Nick och min xylofon. Det här tar bara några sekunder, gumman. Hur skulle de sista 3 tangenterna sitta? Nicky kunde inte räkna till 15. Varje tangent var mindre än den som låg före. Kanske... Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det fanns bara ett sätt att prova om man hade lagt dem rätt. Säg om det är lätt! Hallå? Det låter som... Nu lät det som tonerna gick upp för en trappa. Min xylofon! Hallå? Vad har du gjort med den? Jag fattar inte hur du kunde laga den. Den här tangenten har alltid varit vinglig. Ja, tack Nicke. Nu måste Nicke måla dit en lila klick. Men han hade ingen lila färg. Kom och titta, herr Glas. Herr Sobel och herr Glas var precis ovanför Nicke. Han var orolig att de skulle titta ner och se målningen. Ah, vi kan också använda oss av sån här belysning så att tavlan syns ordentligt. Toppen, så gör vi. Det är en sak till som jag tycker ni ska ha. Den är i ugnen. Har ni konstnärsmaterial i ugnen? Nej, jag har bakat en morotskaka. Jag tar en bit och sen åker jag och hänger upp min unika tavla. Nicky måste hinna måla tavlan lika snabbt som det tar för en miljonär att äta en bit morotskaka. Blått var den färg som Nicke hade som var mest lik lila. Men det blev fel. När Nicke såg hur Charlie hade kladdat ihop färgerna så kom han ihåg hur Sue Burm hade blandat färger för att få en ny färg. Oh!
Charlie hade inte blandat färgerna till lila, men hon hade blandat till svart. Nicky måste komma på vilka färger han skulle blanda ihop för att få lila. Vitt gjorde att färgerna blev ljusare. Nicke hoppades att han skulle hinna till glashuset före herr Glas. Hej Nicke! Hörru, det där är min unika tavla och en till som är precis likadan. Det finns två. Och det är inte så unikt. Det kan inte finnas två. Alla Soberms tavlor är olika. Och varför är den inte i min entré där jag lämnade den? Apa! De är nästan identiska, men den här har inte Soberms nosavtryck. Den trasiga tavlan i originalet. Apa! Stopp ett tag! Nicke, gjorde du den här kopian för att den andra gick sönder? Den är ju helt perfekt. Du är en duktig konstnär, Nicke. Vänta. En målande apa. En målande elefant. Tänker du på samma sak som jag gör? Självklart inte. För det som jag tänker på är unikt. Säg mig bara, annars i hela världen kan man hitta en elefant och en apa som målar i en entré. Ja, jag skulle nog säga att din entré är unik. Ja, exakt! Och vet du vad det bästa är? De tar betalt i jordnötter! Byt i kuliss 3! Så rullade showen på. Och rullade på. Och varken Nicke eller Bill missade ett enda nummer. Men snart skulle det svåraste momentet komma. Hon är vela väder, passar i läder. Hon har alltid... Allt går bra. Bara det allra svåraste momentet kvar, minns du? Inte biffiga lår, det är mjölken vi får. Den godaste mjölken. 1. Konfetti. 2. Ridån. 3. Falluckan. 4. Kulissen. 5. Ridå. Redo? Vill du ha något till din sill, får du smör och ostar till. Eller mjölk och grädde om du vill. Någon kan snubbla. Allt hon ger är gott, ja allt från stort till smått. Från att smacka till gräddglas i karott. Fixat! Nicke, dra i spak 3C. Nej, 1C! Nej! Vad konstigt. Bill som var en sån ansvarsfull person. Ribbit. En minut kvar. Vill du ha något i din sill? Får du smör och ostar till? Eller mjölk och grädde om du vill? Allt. Vart har han tagit vägen? I för fin spinskunk. Skvätt inte på mig. Mjölken blir en dans och viftar på sin svans. Varenda skvätt kommer så lätt när jag fyller min hink. Okej, andas bara normalt. Ah!
Nej, nu blommar det. En skunk. Skräm den inte bara. Nicke visste att om skunken skulle sprida sin lukt så skulle det förstöra hela showen. Men han visste också att showen måste fortsätta. Skräm inte skunken. Han kommer skvätta. Han kommer skvätta. Nicke tänkte så det knakade. Om du vill mjölken smaka, passar gott till kaka. Vi bjuder på ett glas från våra kor. Han räknade. 1, A, B, C. Ja, jag medger gärna. Hon är stjärna på fyra ben, ett mirakel. En ko. Nej, jag hade tänkt göra en grodimitation ikväll. Då sätter jag igång. Ribbit. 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 Nicke, du är fantastisk. Den bästa scenarbetaren i världen. Och det var allt. Ut på scenen allihop, ni killar också. Mitt i allt kaos så hade jag inte tid att oroa mig och bli nervös. Det gick bra. Jag måste säga, det blev riktigt bra grodljud. Det var verkligen snällt sagt. Ja, jag vet. Mitt jobb är att trycka på den här knappen och släppa in dig igen. Och glöm nu inte bort, var nu en snäll liten apastronaut. Det finns inget en apa tycker är så roligt som en rymdpromenad. Wow! Den där stadsungen är verkligen överallt. Nicke visste vad han skulle göra först. Dra loss muttrarna med skruvdragaren. Varför snurrade den inte? Han kunde regeln. Vänster, dra loss. Höger, dra fast. Han var inte den första apan som blandade ihop dra loss och dra fast. Bara den första rymdapan. Åh, nämnde jag att Nicke bara har andningsluft som räcker i 2 minuter? Ja, det gjorde du nu. Nicke, du måste avsluta uppdraget. Omedelbart. Jag menar, avsluta jobbet, vänd sedan tillbaka till rymdskeppet det snabbaste du kan.
Att sätta tillbaka nya batterier var verkligen lätt. Men plötsligt blev det svårt. Han kanske måste sätta rätt batterier på rätt ställe. Aj då. Det sista hålet hade en alldeles felaktig form. Jag går ut och hämtar honom. Det kan du inte, du har ingen lina. Oh boy. Det var visst inget fel på formen i alla fall. Nu måste han göra en dra fast igen. Nicke, du har bara luft kvar i 5 sekunder. Det var droppen, nu går jag ut! Nej! Du svävar bort i rymden! Teleskopövervakningen fungerar igen. Bra jobbat pojkar. Nu kommer ni hem igen. Ja, det var inte 2 minuter. Det var 1 timme och 2 minuter. Mitt misstag.